Då är det vittnesförhör med Sebastian Jansson och det är åklagaren här som inleder. Varsågod. Mm. Och då vill jag att du först berättar så noga som du kan om det du såg. Med så mycket detaljer som möjligt. Och säg till om det är något du är osäker på. Okay. Så ställer jag frågor sen. Jag jobbade och cyklade mellan, inom hemtjänst, cyklade mellan besök. Och när jag och en kollega kommer vid Björkhagsgatan, tror jag det heter, va? Så får jag se då två personer slåss. Och jag... Det jag ser är att... Så jag uppfattar allt att... Gud, det var så länge sedan. Jag måste erkänna att minnet sviker lite. Men vad är det du reagerar på? Vad är det första du ser? Jag reagerar på att slåss. Att jag ser att en person slår mot den andra. Och jag då, vi stannar då till. Och där... Det fortsätter att slåss. Ja. Och... Det är lite blurrigt där. Jag kommer i alla fall ihåg att... Det jag är säker på att jag kommer ihåg är att när personen ligger ner som blir slagen och antingen svimmar av eller dör, så ser jag att gärningsmannen fortsätter sparka på honom. Över bröstkorg är vad jag uppfattar. Jag uppfattar inte det sista. Sparka på bröstkorg? Och... Stampa mot bröstkorg. Ja. Jag kom också ihåg att det var folk runt omkring, andra, som försökte verbalt att stoppa det, men att det inte gick och att ingen riktigt vågade gå emellan heller. Jag hörde inte om... Jo, jag hörde också att personer som blev slagen ropade efter hjälp. Hur skedde var det? Jag vet inte hur länge jag stod där, uppskattningsvis 5 minuter. Kanske hände lite kontinuerligt under hela tiden, skulle jag vilja säga. Ja, det var flera gånger han ropade efter hjälp. Ja. Och vad var det han ropade? Var det just hjälp eller var det något annat? Ja, hjälp och sluta tror jag också. Sluta. Mm. Mm. Sen så... bilden som har fastnat i mitt huvud väldigt mycket är bara från som är slagets blodiga ansikte. Att det liksom är täckt med blod, det är bara rött. Liksom det är jag ser ingen vanlig liksom hud. Och även gärningsmannens händer som också var helt röda. Och jag vet att det var slag och sparkar och stampningar. Mm. Och kan du säga något om i vilken ordning det kom? Nej, det vet jag inte. Nej. Och om du tänker på den minnesbilden att ansiktet var täckt av blod. Mm. Hände det någonting efter det? Något våld som du såg? Efter att du gjorde den iakttagelsen? Ja, det var ganska fort, snabbt in i händelseförloppet. Jag såg att det var ett blodigt ansikte. Ja. Och att misshandeln fortsatte. Mm. Tills han dog eller svimmade av. Och när du säger att han dog eller svimmade av, beskriv vad är det för iakttagelse du gör då? Jag ligger på rygg på marken och jag ser hur... Det var som att hela han slappnade av. Att det liksom syndes att han inte... Och att huvudet liksom åkte åt sidan, kommer jag ihåg. Så jag fattade det som att han alltså förlorade medvetande där. Han gjorde inte heller något som helst motstånd efter. Nej, och såg du något våld efter det? Slag eller sparkar eller stampningar efter att... Nej, ja. Det? Ja. Vad var det som kom efteråt? Ja, efter... Bara sparkar. Ja. Som jag fått mot bröstkorg. Mot bröstkorg? Jag vet även att någon gång i hans förlopp att det var sparkar mot ansikte också. Mm. Vet du om det var det skedet eller?
Det var innan. Mm. Och de här stampningarna då? Mm. Kan du beskriva det? Ja, de... Som att han sagt var låg på rygg mot på backen. Så... Jag tror att det kom först sparka mot ansiktet och sen även stampningar kontinuerligt mot bröstkorgen. Var någonstans på bröstkorgen, såg du det? Ja, mitten skulle jag gissa på. Det är jag osäker på dock. Mm. Går du säga någonting om hur många sparkar och stampningar det var? Nej, många. Många? Mm. Mm, många. Och som jag förstår det, det var sparkningar och stampningar både före du såg det här att kroppen mm. blev slapp på innan. Mm. Mm. Kan du säga några mer, någonting om kraften i sparkar och stampningar? Ja, så som jag uppfattade så var det väl med en kraft som var... Alltså jag uppfattar det, jag vet inte, men att det kändes som att det var liksom meningen att det var alltså sparka och slag för att han skulle dö, kändes det som. Kändes som att det var liksom väldig kraft. Och att det liksom inte slutade, trots att det var folk runt omkring och folk som skrek och folk som sa till, så var det liksom inga, slutade liksom inte. Var det något uppehåll någon gång? Ja, när han tror... Ja, det tror jag. När han hamnar, personen som blir slagen, hamnar på knä. Så var det nog ett litet uppehåll. Men jag är också osäker. Det var länge sedan, jag är ganska osäker. Mm. Men utifrån din minnesbild då, hur är de här personerna placerade i förhållande till varandra när slagen utdelas? Mm. Både fram och mitt emot varandra och även från sidan. Okej. Okay. Upplever jag. Och stod de upp då eller? Mm, ja. Ja, var det på något annat sätt? Nej, inte vad jag minns. Tog du några slag när personen... Låg ner. Osäker. Såg du något tillhygge? Nej. Nej. Och det här som du sa att det var flera som försökte stoppa. Mm. Kan du beskriva vad du gjorde för iakttagelser? Hörde du någonting om vad som uttalades? Mm. Nej, jag minns inte riktigt. Nej. Jag minns att det var en kvinna som grät. Hon var väldigt hysterisk och grät. Mm. Såg du de här andra personerna? Mm, ja, det var ett äldre par som stod på deras uteplats. Deras liksom, ja, uteplats. Någon mer? Mm. Tror det var en medelålders kvinna till. Sen var det ju jag och min kollega och... kom det också en tjej till som såg ut att hoppa ut och sprang och stannade till för att hon såg att någonting hände. Mm. Och sen kvinnan som stod, fast hon stod på andra sidan huset. Jag tror inte hon riktigt såg, men hon var väldigt hysterisk och grät. Mm. Jag kommer inte ihåg om du sa det, men försökte du själv påkalla gärningsmannens uppmärksamhet? Ja, en gång. Och berätta. Nej, jag skrek ej, tror jag, eller något sånt där. För att försöka få uppmärksamhet. Kom det någon reaktion? Nej, inte som jag upplevde det. Upplevde du att han reagerade någonting på omgivningen överhuvudtaget? Nej. Nej. Det tyckte jag inte. På vilket avstånd stod du? Mm... Uppskattningsvis kanske 20-30 meter ifrån. Ja. Och ur vilken vinkel såg du det här? Mm.
Hur ska man förklara? Jag såg liksom mellan två hus, alltså så typ så kanske ungefär. Mm. Vi tittar på en bild. Mm. Mm. Krånglar det lite här, ska vi se. Där. Kan du orientera dig på den här? Jag tror att den här användes i samband med det här. Ja. Det är där vid ett. Vid ett? Mm. Vad är det där? Vad sa du? Vad är det som händer vid ett? Det är där jag står här ungefär. Här står du? Mm. Ja. Och var är de här personerna? De är där inringat. Ja. Där. Det var ju redan in inget, men du känner att det stämmer? Ja, det stämmer väldigt bra. Ja, okej. Men din iakttagelse då, ser du den här personen som blir slagen ifrån sidan eller ifrån, har den huvudet mot dig eller hur, om du försöker beskriva? Ja, han delvis mycket, det som att han var mest från, och var svårt att. Det som jag såg honom både framifrån, bakifrån och från sidan. Mm. Att hon liksom, de rörde ju sig, båda två. Och när han låg ner då? Då låg han... tror jag med huvudet mot huset som var liksom till, från bilden sett härifrån, jag ser till vänster. Nej, höger menar jag, höger. Okej. Okay. Mm. Då blev det att han hade huvudet mot altandörrarna, eller vad man säger, på det huset. Mm. Gjorde du någon iakttagelse av hur gärningsmannen såg ut, hur han var? Jag minns att han på sig någon slags keps av något slag. Mm. Att ja, alltså jag upplevde att han hade på sig något grönt, om det var skjorta eller om det var byxor som var grönt, militärgrönt kanske ungefär. Mm. Och hörde du något ljud eller något han sa? Nej, jag hörde bara ljud efter när han slutade slå, så gav han ut ett rop. Mm. Var det enda jag hörde. Vad var det för rop? Till lite som adrenalin, alltså som att man hade lite adrenalin kanske. Och liksom, ja, adrenalinrop, om man kan kalla det så. Mm. Skulle uppfatta. Och jag frågade om sparkar och stämpningen med slagen. Mm. Kan du säga någonting om hur många det var? Nej. Kan du säga någonting om var han slog? Ansikte. Mm. Okej. Okay. Du har berättat om det för polisen som jag skulle vilja fråga dig om. Men först vill jag fråga om du såg om han slog med öppen eller knuten hand. Knuten. Mm. Och då med rättens tillstånd så är vi på sidan 487. Men vad är avvikelsen? Eller var är... Han vet inte hur många slag. Ah, okej, okay. Ja. Sidan? 487. Mm. Och då så säger du så här, det är tredje stycket nerifrån. Sa du? Ja. Mm. Jag ska berätta vad du sa för att se om du känner igen det. Han låg nere på backen då och gärningsmannen slog honom med knytnäve. Sebastian säger att det är svårt att säga hur många slag som utdelades i det skedet, men uppskattningsvis 5-10 stycken. Mm. Var du då? Mm.
Känner du igen det? Ja, känner jag igen. Kan det stämma? Det kan stämma, ja. Mm. Är det någonting mer du minns som jag inte har frågat om nu som du tycker känns relevant utifrån det vi har pratat om? Att jag upplevde det som att gärningsmannen väntade på att polisen skulle komma. Ja, berätta om det. Det känns inte som att han försökte springa iväg eller någonting, alltså avlägsna sig från platsen, utan det känns som att han väntade på att polisen skulle komma. För när polisen kom så satte han sig ner på knä och la armarna bakom ryggen. Så jag upplevde det som att han var beredd på det som skulle hända. Hur lång tid tog det ifrån att han slutade och brukade någon våld till polisen kom? Uppskattningsvis 2-3 minuter. Vad gjorde han under den tiden då? Gick fram och tillbaka. På samma gräsplätt om man säger. Okej. Okay. Och hur långt var han då ifrån personen som blev? En till 1,5 meter kanske. Ja. Det var mina frågor, tack. Mm, advokat Helenius. Inga frågor. Advokat Olsson. Advokat Kilman. Ja, tack. Jag har några frågor. Gjorde du några iakttagelser eller bedömningar avseende gärningsmannens tillstånd? Ja. Du har sagt lite i förhör. Kan du berätta hur du uppfattade det? Jag upplevde det som, jag vet att jag sa i förhör också, att jag upplevde det som att han möjligtvis kan ha varit psykotisk. Mm. Och vad? Eller, ja. Ja, jag avbröt dig. Eller mer vill du säga det? Jag tyckte inte, jag tyckte det var så avvikande tyckte jag att han inte reagerade på rop runt omkring och att det var det som jag varit med tidigare med att en närstående har fått psykos och jag upplevde det som lite likheter i beteende och i hur ja, i beteendet. Mm. Jag har förstått att du också har jobbat inom psykiatri. Ja. Inom slutenvården. Mm. Ja, så du har en erfarenhet därifrån. Mm. Under hur lång tid jobbade du där? Inte jättelänge, cirka 2 månader. Ja, ja. Och så har du närstående så att du känner igen. Mm. Ja. Är det beteendet kring där som gör någonting annat ytterligare som du kommer ihåg som gör att du tänker så och att han inte var kontaktbar som jag förstod det, att han inte reagerade? Nej. Jag tyckte, och jag vet inte om det är ett symptom på det, men att jag tyckte att det kändes väldigt empatilöst. Alltså, det kändes väldigt ja, det kändes som att det inte fanns någon empati eller någonting, utan att det var som att det var för att döda. Och det kopplar du till psykotiskt beteende då? Ja, inte nödvändigtvis, men när jag lägger ihop det med det andra. Mm. Så, ja. Ja, tack. En fråga till. Utifrån det, vad är det för likheter i beteende? Vad är det för delar i detta som du menar tyder på psykos? Att det är väldigt svårt att förklara tycker jag, för jag tycker det mer bara var allmänt hur
Nej, jag kan inte svara på det faktiskt. Du kan inte säga vad det är i detta som du menar tyder på psykos. För du nämnde en likhet i beteende med din nära anhörig. Nej, men att han var så framförallt är okontaktbara. Liksom, att han, det känns som att han kollar liksom inte ens bak eller liksom reagerar på något liksom så här rop. Det kändes som att det inte gick att få kontakt. Liksom. Okej. Okay. Ja, tack. Inga fler frågor? Nej, tack. Nej, då stänger vi av inspelningen. Då var vi